Viking. Hej. Kommer hon klara den? Åh nej, Bobby dör. Okej. Nu, det här är inte bra. Pappa är död. Vi måste hämta några kompisar. En annan del av byn. Hörrni, det här är inte bra. Pappa har dött. Och det har Bob också. Åh nej, jag ska hämnas för den där. Ondingen. Kom. Till attack. För pappa. Tack för att ni har tittat. Hejdå.